härliga Malibu och vi ska hem till en person som har jobbat som modell. Hon har gått för Victoria's Secret, hon skådespelar och har just startat sitt eget beautybrand. Häng med hem till Kelly Gay. Dags att knacka. Oh no. Hej! Och hej! Det där är Zoe. Hej Zoe! Och Luna. Och hej Luna! Välkommen! Hej! Vad kul! Så roligt! Okej, vad gör vi nu? Jag tänkte göra lite sellerijuice innan vi börjar. Vill du ha? Ja, absolut. Selleri är inte min grej egentligen. Är det inte? Nej. Har du testat sellerijuice med ingefära och citron? Nej, alltså jag har försökt. Det är lite bättre än sellerijuice utan. Alltså jag kan dricka det mesta. Det är bara det att du vet när det verkligen blev en grej så skulle jag ju absolut försöka göra det här. Gjorde du det själv hemma? Nej, köpte. För det är alltid äckligt när man köper det. Ja. Okej. Vet du om den var så här färsk? Som du Säkert köpte? inte. Nej, Alltså, jag kan inte heller dricka det. Den måste vara färsk, ekologisk och gärna med citron och ingefära. Gör du det varje morgon? Ja, nästan. Även när du reser och sånt? Alltså det är svårare när jag reser. Jag brukar antingen ta sellerijuice med ingefära och citron, annars kör jag liksom om jag inte kan få tag i ekologisk selleri så kör jag citron, ingefära, honungste. Och det gör du liksom vart du än är? Ja. Och vad har vi här? Är det här grejer som ska vara i? Nej, det är vissa av mina andra så här morgonrutin-grejer. Alltså jag tycker ju sånt här är så kul. Speciellt när man är i LA. För du vet ju också i Sverige är det ju inte alls samma utbud. Nej, exakt. Okej, vad har du för favoriter? Är det här någonting som du kör på morgonen eller? Så reishi, det är liksom Queen Healer Mushroom Herbal Supplement. Ja. Har du tagit reishi? Nej, det har jag inte. Så jag älskar liksom att köra reishi, cordyceps, lion's mane. Det är alla så här adaptogen. Ja, exakt. Och de har olika liksom, cordyceps är bra för immunförsvaret, samma med reishi. Lion's mane är bra för... Gud, alltså jag tappar min svenska helt. Memory! Det gör inget, du kan blanda. Lion's mane är bra för memory och så jag brukar liksom bara känna efter lite vad jag behöver. Och för det här är pulver eller? Och hur blandar du bara i dem i ett glas? Alltså jag brukar lägga lite grann i typ mitt kaffe på morgonen eller annars. För jag för mig att de här smakar inte jättegott, eller hur? Nej. Och de är lite så här... Men sen brukar jag också göra egen choklad. Och då brukar sen när jag smälter choklad så brukar jag lägga i så lite svamp och så. Och sen, så får du liksom som en beauty chocolate. Exakt. Okej, men inget av det här ska i då? Nej. Sen det här är shilajit. Vad är det? Det är också så här, någon så här resin. Alltså min svenska... Resin. Men vadå? Ja, eller det... Ja, exakt, det är som så här, det ser nästan ut som så här... Som det är som i trä. Aha, kåda. Ja, exakt. Alltså heter det ens kåda? Men... Exakt. Jaha. Den är inte god heller, men det är också jättebra. Tar du den bara på en? Ja, så här, en pytteliten antingen i vatten eller så brukar jag bara svälja helt. Jag tar det liksom för att jag reser så mycket och också bra för immunförsvaret. Okej, och vad har vi här då? Open Heart Rose. Det här är, alltså jag är verkligen så här obsessed med rospulver. Så jag använder det både i typ mina skönhetsprodukter som jag gör och i typ i teet som jag gör med. Nu har jag börjat lägga typ en tesked av det här i min ingefära citron honungste. Det är väldigt fin färg på den. Och vad ska ros göra? Alltså det är lite så här self-love. Jag gillar smaken väldigt mycket. Sen så är det bra för så här, open heart herbal supplement. Mycket spännande. Jojoba, är det för kropp eller är det för... Nu har jag framme det här för att jag precis hade gjort lite olika skönhetsprodukter. Alltså jag har äppelcidervinäger i mitt shampoo som jag gör. Kommer vi få se det här sen? Om du vill. Ja, jättegärna. Så du gör egna? Ja, jag gör nästan alla. Så här, mina hårprodukter är helt själv. Allting. Oj, vad sjukt. Och det här har du bara lärt dig med liksom research? Alltså du bara... Min mamma har alltid gjort väldigt mycket så här skönhetsprodukter och sånt hemma själv också, så jag har lärt mig av henne. Kul. Ja, vi kommer ju få höra mer om ditt eget brand och hur det liksom kom till. Men okej, då är det... Vad är det här då? De här tar jag varje dag. De här, jag swear by them. Det är så här wellness formula. Vart kan man köpa de här? Jag behöver immune support direkt. Erewhon.
Air Ones. Ja. Är det din favoritbutik? Ja. Ja, det är det. Det är det enda stället jag handlar på här. Är det det? Ja. Okej, den här ska jag ta bild på sen så att jag har. Den är jättebra. Den här reser jag med och har liksom hela tiden. Och en varje dag liksom. 3 varje gång du tar den så tar du 3 stycken. Och om du känner att du håller på att bli sjuk så kan du ta 3 var 3:e timme. Men annars tar jag typ 3 för varje dag för daily maintenance. Alltså jag undrar så mycket, när man gör så här mycket grejer för att också så här hålla sig hälsosam, frisk och så vidare. Hur sällan blir du sjuk? Alltså nu har jag faktiskt varit sjuk mer än vad jag var innan. Alltså jag hade jättebra immunsystem. Men jag tror att allt resande... Ja, jag vet, det måste paja. Jag fick typhoid fever nu när jag var i Kairo. Jag var och hälsade på Joel, kom hem dog nästan. Nej, Ja, alltså, du var supersjuk. Ja, Jamie var här också, vi fick ringa ambulans. Jag hade 105 graders feber, vad det nu än är. Vad är det? Ja, det är inte... det är Fahrenheit. 41. Jäklar, och som vuxen kan man inte liksom, ha jag var helt, de sa att jag var sjuk i 3 veckor och, så då hjälpte inget av det här. Nej, men då är det inte så stor hjälp. Nej, då fick jag ta antibiotika. Men du som reser så mycket och har gjort det liksom hela ditt liv, har du hittat några grejer för liksom, när man flyger, jetlag och också bara när man är på planet? Alltså, jag tycker man blir sjuk sekunden man går på ett plan typ. Men det känner jag också. Så jag är väldigt så här, jag äter ingenting på planet. Nej. Brukar liksom vara fasta för jag har hört att det är bra. Så jag äter innan flyg och efter. Där kommer jag ihåg så mycket sen Victoria's Secret, alltså den eran. Jag tror att du har sagt det här i någon annan intervju eller någonting som jag har läst. Kanske. Just att inte äta på flygen, eller om det är väldigt många jag brukar bara inte... sova också, för jag är väldigt bra på att sova. Och då är frågan, dricker du jättemycket vatten på flyget eller inte? Nej, det gör jag inte. Man ska säkert det, men jag orkar inte gå på toa hela tiden på flyget. Så nej, det är inte det jag tänker på. Men jag sover, alltså jag somnar direkt. Jag tar inga så här sömntabletter eller någonting, bara somnar, sover hela flyget. Så jag brukar vara ganska utvilad när jag går av. Men du tar inget så här speciellt tillskott eller någonting? Jag brukar köra de här mer så här var 3:e timme när jag är på flyget. Och sen kör jag mina regular liksom Shilajit, wellness formula, min selleri. Jag brukar ta också så här, om jag flyger från LA så kör jag mina wellness shots från Air innan. Så typ elderberry wellness. Vad heter elderberry på svenska? Folk kommer få bara lista ut. Men vi får alltså text, svensk text på. Vad är dina favoriter på Air One? Det är kul att veta för när liksom svenskar kommer hit. Typ som oss nu. Gud, alltså, har du några sådana där du alltid köper? Men det är typ, wellness formula köper jag alltid. Alltså jag handlar ju allt på Air One. Men då måste du hitta några så favorites som alltid följer med. Men deras shots, alltså de har såna egna Air One shots men typ som samma de som gör. de har smoothies. Ja, alltså, exakt. De är i små så här glas. Kanske har någon jag kan visa. Alltså jag ska visa. Jag ser, du har också sopporna och grejer där inne va? Exakt, jag har massa. Men den här om man är sjuk. Okay. Den här är so disgusting. Vågar du prova den här? Ja, det kan jag göra. Oh my god, jag kanske tror inte att du kommer hela. dö. Nej, okej, du säger nej där borta. Nej, vad menar du? Men den har lemon juice, filtered water, colloidal silver, reishi tea, black elderberry, kyolic, garlic, grapefruit seed, oregano oil, astragalus and echinacea. Yes, vad gott det låter. Du får bara lukta på den då. Den är alltså horribel. Men okej, men jag måste ju smaka. Jag tror att du kommer dö. Va? Men vad? Ni tror att jag kommer dö? Jag kan inte ens säga det. Ska jag prova germ warfare? Fett äckligt. Men så äckligt kan det inte vara. Jag ska ge dig en liten shotglas. Ge mig en liten så. Stopp. Jag tror att du... Alltså... Men va? Okej, jag testar nu då. Ska vi ta samtidigt så vi kan skåla? Cheers. Ska du dricka hela? Nej. Nej. Ja, alltså den var inte god, men... Mer så stark. Ja, exakt. Du så bränner på läpparna. Det kommer lite efteråt här, jag är stark. Så ni har germ warfare-avsmakning när man är sjuk? Men hon sa att hon behövde immunity. Jag sa det när man, du vet, har flygit så måste man ju boosta sitt system här. Men vadå, du menar det här är inte bra för mig nu? Jo, det är jätte... Ja. Ja, men det är bara svinstarkt. Det är oreganooljan.
Och sen så här med vitlökssmak. Ja, exakt. Vitlök och oregano. Ja, men det var det ju den shotten jag tog igår, men då sa jag att det smakar lite så underliggande pizza. Ja, alltså, men för det är ju det. där. Alltså så äckligt av någon pizza i. Okej, nej, den var inte god. Men de är jättebra i alla fall. Ja. Och sen så, det andra som är min favorit från Air One är alla deras choklader. Jag äter inte vanligt socker. Nej. Jag tror att det har kommit lite till Sverige nu med så här kokossocker-grejer, men på Air One har de alla massa olika choklader med, gjord med så här kokossocker. Vill du se det också? Ja. Okay. Alltså du vet, vi är så intresserade av allt sånt här. Så jag har alltid en ny favorit. Ja, alltid en ny favorit. Ja, alltså jag blir så här lite... Gud, känner du vad shotten gör så här i efterhand? Det är som att den ligger här. Jag vet. Och lite skvalpar. Nej, men det är jätteäckligt. Alltså. och känner du inte att det så här bränner på läpparna? Jo, men också den är lite så här. Alltså den börjar ju gå neråt, så den börjar ju så skvalpa runt lite konstigt. Just nu är de här mina favoriter. Ja. Vi måste dricka något annat snart. Okej, Magic. Den här, jag tror att det är från Dr. Bronner's som även gör, jag tror det var det innan. Men de kanske Varför heter den Magic? Är det Magic Mushrooms? I wish. Det är så fair trade organic, cocoa beans, coconut sugar, cocoa butter and bourbon vanilla. Vill du smaka? Jättegärna. Vi har verkligen så taste test. Jättegod. Eller hur? Men allt kommer ju vara gott efter den där shotten. Så. Ja, men det är smart att börja med germ warfare. Ja, Så kan man ju bjuda på vad som helst. För hon sa att hon hatar sellerijuice. Jag var tvungen att ge henne någonting ännu värre först. Ska vi göra sellerijuicen? Älskling, kan vi göra sellerijuice? Är det så det är varje dag? Men vi har en deal i vårt hus och jag hatar att göra sellerijuicen. Jag tycker det är så jobbigt med maskinen och allting. Och Joel tycker det. Så jag lagar maten. Så jag gör middag och han gör sellerijuice. Okej. Men är inte det bara så... Ja, men jag tycker det är så jobbigt att städa maskinen efter. Det och alla delar är inte kul med de där juicemaskinerna. Nej. Jag har en tanke av att du kliver upp väldigt tidigt på morgonen. Det gör jag. Så? Alltså vanligtvis är jag uppe vid 5, men nu kommer jag precis tillbaka från Burning Man så jag är liksom helt död. Hur var Burning Man? Så kul. Alltså bästa någonsin varje år. Ja, det är så. Har du varit? Aldrig. Vad kallar de det för typ ett event? Men alltså det handlar om egentligen så här, the 10 principles. Det var så det började. Har du hört om så här, the 10 principles? Jag ska efter 5 år nu av att ha åkt dit så ska jag kunna de här utantill. Men kan du alla utantill? Nej. Radical inclusion welcomes and respects all participants regardless of their background and how they choose to express themselves. Gifting, it's a core principle that encourages generosity and community spirit. Så man kan inte köpa någonting där. Ingenting. Så det finns inga pengar där. Om du så här glömmer vatten eller... Får man inga telefoner och sånt heller, va? Nej. Nu har det ju kommit så här Starlink och sånt så vissa har det. Men i vårat camp så har vi i regel no phones, no wifi, ingenting. Och hur bor man då? Som på ett camp tillsammans? Så vi bor i våran RV som står utanför. Vissa bor i tält, vissa bor i shift pods som är typ the fancy tent. Okej, och vad gör man då? Okej, jag ska... 10 principles. Decommodification. It's a core principle of Burning Man that promotes social environment where commercial sponsorship, advertising and monetary transactions are prohibited. Så det finns ingen så här reklam, man kan inte komma dit och så här sälja sin produkt eller exakt. någonting. Radical self-reliance, så alla liksom måste komma dit med sina grejer själv och kunna ta hand om sig själv. Och radical self-expression, det är typ min favorit. Att alla kan så här express yourselves hur man vill, klä sig hur man vill. Alltså man ser vissa som går runt helt nakna. Ja, för det är fine. Ja, det är okej. Ja, helt. Alltså det är mer... önskar man att de bara var nakna. Vissa personer. Jaha! Okej, det är... Någon stormagad individ som hade liksom så 5-6 ringar som ringar som vi exakt, sådana hade han på pungkulorna.
Så att liksom hans stora pungkulor såg ut som... Alltså det måste vara en show bara att vara där och titta på folk. Det var nog viktigt för honom att alla andra såg det där. Ja, det var väldigt viktigt. Men är det mycket liksom crazy people? Nej, alltså så det är liksom så stort. Stället är så stort så att man kan göra det till vad man vill. Alltså det är vissa som åker dit så här, helt sober, bara kollar på art och är där med sina så här infants, liksom 2-åringar och 5-åringar. Vissa åker dit som familj. Och hur gör man då? Man har med sig mat och dryck? Ja. Och sen så man har med sig allt. Folk? Nej, det är det som trading med folk. Det är en av så här principerna från Burning Man, att det är inte så här trading, så det är inte så här om du ger mig det här så vill jag ha det där, utan det är mer så här när du är där, alla vill bara ge. Så alla bara ger så här har du liksom, jag har gjort iskaffe till dig, här har du, vi har pizza, vi gör smoothies. Så det är liksom, och sen får du en liten bok där det står alla så här camps och vad de ger ut. Så du kan liksom kolla i den här boken, står det klockan 12 på tisdags finns det pizza här och det finns kaffe här och det finns glass här och det, allt möjligt liksom. Och sen så finns det liksom ett helt space som är så här yoga, meditation, soundbaths, allt det där. Och man kan verkligen göra det till vad man själv vill. I år dansade vi väldigt mycket, för det finns så här jättemycket raves och sånt. Vi var uppe hela natten. Alltså jag måste sova också, så att det är vissa som är där hela veckan och typ sover 2 timmar per natt. Men för mig, jag måste så här välja för jag måste fortfarande ha mina 8 hours of sleep. Ja, det är så. Det var så vi kom in på det här, eller hur? Ja, kanske. Att jag frågade om du brukar kliva upp tidigt. Ja, och det gör du ju annars. Det gör jag. Men nu när vi var på Burning Man så flippade vi dygnet, så vi vaknade vid 4 och gick och la oss vid 4 på dagen? Ja, och gick och la oss vid 8 efter att solen hade gått upp. Och det är ändå fine i dina rutiner? Men det här är en vecka per år, så det här är väldigt outside of my regular routines. Det är liksom, vi brukar säga att it's my one outing a year. För jag går inte på några fester eller någonting annat på hela året. Det är liksom, jag kör mina 7 dagar på... Min äktenskapliga... Every day, så att du får mat på bordet sen. Det ser ju väldigt gott ut. Vad har du nu tagit? Selleri och... Sellerijuice, citron, ingefära och vad heter turmeric på svenska? Gurkmeja. Gurkmeja, precis. Tack älskling. Skål. Cheers. Alltså jag mår så bra, alltså det är sån skillnad, direkt skillnad när jag dricker det. Men det här är liksom inte illa. Det jag har druckit smakar illa. Men det är säkert att den inte har varit färsk. Ja, men jag kan inte dricka den ens dagen efter, tycker jag att den är äcklig. Alltså min hy blir bra direkt av att dricka det här. Det här är liksom min number one för hyn. Men det här känns som en grej som kom och har hållit sig kvar. Alltså att det verkligen ger effekt. Okej, vad har du där i handen? Alltså det här är en av mina favoriter, för jag dricker inte alkohol. Nej. Men jag gör så här lite mocktails hemma. Och det här är det heter Mukuna. Har du hört talas om det? Nej. Okej, så det är verkligen min favorit. Man blir så här, man får en dopamin boost. Oj, gud, allt jag bara... Så här ser det ut. Så tar man bara lite grann. Det luktar typ som svamparna ju. Ja, alltså, fast det smakar inte lika illa. Nej. Det är så här lite sött nästan. Men man får liksom en så här endorfin dopamin kick. Elevates the mood and refines the senses, enhances brain function, soothes and protects the nervous system, supports overall well-being. Men det är liksom en dopamin-bin. Hur gör om du typ gör en mocktail? Vad gör du då? Okej, då börjar jag med typ, alltså jag älskar att göra mocktails. Antingen alltså det här blir ju i kylskåpet, jag märker. Alltså jag vill bara veta vad du lagar och dricker och äter. Jag brukar typ så här ta antingen så här färska eller frysta bär on the stove. Så jag får bara köra lite on the stove med lite så här kokossocker. Så kokar man det så att det blir nästan som en... typ som en puré, eller liksom sylt lite, nästan. exakt, eller, som en sylt. Så har du det i botten av ett glas och sen lägger du färska hallon och så mosar du lite till. Och sen lite så här, mynta, lite chopped.
Det blir nästan som, alltså jag tänker på de Air One smoothiesarna, typ den här Hailey Bieber, då ligger det ju sånt nere i botten. Ja, exakt. Lite syltaktigt exakt. liksom. Så det är sen lite färska bär, lite mynta, typ lite andra så här herbs, typ rosemary eller något sånt. Och sen så kör du i den här. Ja. Mixa lite. Anima Mundi har de som gör så här ros. Ibland brukar jag ha rosgrejen i också. Men de har så här tinctures också med så här för mood boosting. Så jag brukar ha lite sådana tinctures i också. De har ett elixir som heter Euphoria och ett som heter Happiness. Så då kör man i lite av dem. Och så typ bara lite kolsyrat vatten. Sen har jag den här också. Alltså nu visar jag bara allt jag har. Alltså, kör! Men det här är också så här lemon ginger shot. Okej. Så det är också lemon, ginger, honey, färskt pressad. Och så kör man i lite av den också och sen helt plötsligt tar du den. Dricker du sådana shots också? Ja, det här lägger jag i mitt te som jag har på morgonen innan. Nice att den finns färdig så här. Alltså det är också det man märker när man är här. Allting finns ju färdigt. Jag vet, Det är liksom, så nice. Du behöver inte liksom hacka din vitlök, det finns färdigt, allting är klart. Det är det man har, alltså Air One saves my life. Men brukar du göra såna mocktails på kvällen också? Ja, Alltså, men de gör jag på kvällen, typ när vi har gäster och sånt. Men om du gör typ som en sleep mocktail, brukar du ha som en Ja, då kör jag med typ så ashwagandha, lite så här mer calming, chamomile, vet du vad marshmallow root är? Nej. Alltså det Låter gott. Ja, eller det är så här jag tror att du vet marshmallows som vi äter nu, de kommer från en rot som heter marshmallow root. Aha. Så nu finns det, nowadays så finns det ingen marshmallow root i marshmallows längre. Nej. Men back in the day så gjorde man sån marshmallow för att det var bra för digestive system. Så jag lägger marshmallow root, ashwagandha, lite sånt om jag vill ha en relaxing. Kör du magnesium och sånt också? Också från Anima Mundi. Ja men kul! Okej, men då tänker jag vi ska gå vidare, även fast jag inte vill. Alltså, bara stå här och kolla i din kyl hela tiden. De ska egentligen bygga om den här soffan för den är för hård. Så vi har byggt den här själva men den blev inte som vi hade tänkt. Eller som jag hade tänkt. Jag vill att den ska vara lite mjuk. Ja, det vill så man att man bara, hela det här rummet ska vara, vi har inte gjort klart, men hela det här rummet ska vara liksom att den här soffan är hur mjuk som helst så man bara sjunker ner. Och sen ska vi ha på golvet ska det vara också så här tjockt och mjukt. Och sen runt hela väggarna så ska det bara vara så här massa så här stora pillows och grejer som man kan... Så man bara kan gossa i hela det här rummet? Det här är liksom gosserummet. Och så kan man titta på film här då? Typ. Ja, titta på film. Vi har haft så här mycket så här hangouts här också. Men kan inte du berätta, för du jobbade ju som modell. Gör du det fortfarande? Så lite grann. När det passar. Det är inte mitt fokus. När började du? När jag var 12. Blev du upptäckt då på gatan i Sverige? Då började du resa massa då eller? Och göra jobb, eller gjorde du bara i Sverige i början? Jag började resa när jag var 13. Nej, det var när jag var 12. Jag gjorde mitt första jobb för H&M i Turks and Caicos när jag var 12. Shit. Och sen fortsatte du med det här då ganska många år, eller hur? Ja, men fram tills för kanske 5 år sedan. Och för du gjorde ju Victoria's Secret. Hur länge var du med i det? Det var från att jag var 18 tills att de slutade med sina stora visningar. Flyttade du också då till USA? Jag flyttade till New York när jag var 16. Bodde själv? Ja. Va? 16 år och bodde själv i New York? Jag bodde själv från att jag var 14. Så först bodde jag i Milano ett år när jag var 14. Sen Paris ett år. Och sen flyttade jag till New York. Shit. Alltså jag tänker att det måste vara så tufft att vara så ung och bara släppas ut så. Ja, alltså det kändes typ inte tufft då. Men jag tror att det har fått så här värsta baksmällsgrejen. För nu är jag så här, nu vill jag inte vara själv alls. Nu kan jag inte resa själv. Jag vill inte liksom åka på flyg själv. Jag känner mig mer så här att det är jobbigt nu. Och då tyckte jag att det var jättelätt. När träffade du Joel? 2019. Tror jag. Just det, så jag tror att vi har varit tillsammans i 6,5 år. Ja, jag kan aldrig räkna.
Och då träffades ni i USA eller? Kul. Gemensamma vänner eller? Nej, han skrev till mig på Instagram. Hurra? Så tog det 7 månader och sen fick han den första dejt. Va? Ja. Vadå? Han slidade in i DM och sen, vad skrev han då? Jag kommer inte ihåg, det var en så här hi cutie eller någonting. Han hade inte så bra game för det tog så här 7 månader av att vi chattade lite. Ja. Och sen träffades ni. Och sen dess blev det ni eller? Ja. Så då har ni haft några boenden i USA? Vi bodde i Vännäs innan och nu har vi byggt det här huset. Just det. Som tog typ 4 år att bygga. Och de håller fortfarande på här utanför. Kommer det här vara ert forever home? Jag hoppas det. Du vill det? Jag vill det. Och det här är liksom Malibu, det här har varit min dröm. Nej, det måste vara så otroligt. Surfar du eller något sånt? Nej, Joel surfar. Men jag har testat 3 gånger vid 3 olika tillfällen och varje gång har jag ended up in an ambulance. Va? Så jag har liksom ärr från alla gånger som jag har... Oj, du har verkligen... Så jag är såhär, det är inte för mig. Din grej. Nej. Mina proportioner är inte bra för surfning så jag har jättelånga ben och jättekort överkropp. Så det är så här, inte lätt att få balansen. Nej. Och sen så här, svaga armar så det är jättesvårt att komma upp. Vad tränar du mest? Alltså det har verkligen varit olika perioder av mitt liv. Nu är det mycket så här, vi har ju så fina hajker och sånt här omkring så jag hajkar jättemycket. Jag gör jättemycket yoga och reformer pilates, det är typ det. Och tennis. Tror du att ditt hälsointresse kom från att du började som modell och att det var viktigt att ta hand om sig själv? Alltså både och. Min mamma är ju liksom cancerforskare och läkare och varit tandläkare och så liksom väldigt into health and wellness. Hon har också det här indiska ayurveda-perspektivet som hon har med sig. Så att det har alltid varit en del av vårt liv. Jag tror att när jag var barn så var jag mer så här sur över det. Och sur över att vi liksom inte fick äta socker och inte fick göra... Ingenting var normalt hemma hos oss. Allt som alla andra barn fick göra fick vi inte göra. Jag kan så tänka då mig. var jag så här, vadå? Varför får inte jag göra de grejerna? Så det var några år som jag gick emot det helt och bara åt så mycket godis. Och men det var väl typ 2-3 år. Och sen efter det när jag började modella då behövde jag tänka på liksom hur jag såg ut. Man fick ju liksom agenturerna så liksom, man måste hålla det i form och allt det där. Så då fick jag tillbaka min mammas liksom, tänk med hälsa och sånt. Men du har aldrig känt att modellgrejen har skadat? Alltså för det upplever man ju med många man pratar med som har modellat. Det är ju ett väldigt hårt klimat. Att man kan komma in och de bara, nej, för tjock. Jag tror att no matter vad man har för yrke så tror jag att liksom, olika grejer skadar på olika sätt. Jag tror att jag skulle skadas jättemycket av att ha så här, have a boss, 9-to-5 job. Jag tror att jag skulle få fullkomlig panik av det. Jag tror att min mentala hälsa skulle vara jättedålig om jag tvingades gå till jobbet 5 dagar i veckan och liksom answer to someone else som så säger du måste göra det här. Du måste, så det tror jag att men det finns liksom positiva och negativa grejer med allt. Jag tror att jag var väldigt bra på att kunna separera att det var så här, ett jobb och inte att så här, jag är inte I'm not enough. Men det är klart att det är liksom, nu känner jag att det är så här att man måste bygga upp sig själv igen och att det har skadat liksom lite grann. Men det är nog som du säger att man är olika personlighetstyper också. Så du kanske ändå var mer menad för ett sånt typ av jobb. Men det tror jag absolut. Alltså jag tror att jag skulle inte ändra någonting alls. Jag tror att det var liksom det lättaste av everything that is like hard. Även fast jag så här, inte tyckte att det var kul. Jag tyckte inte att det var kul att modella heller. Du tyckte inte Nej. det? Varför fortsatte du? Pengar och så här, att kunna vara självständig och jag tänkte bara så, men vad finns det liksom, vad är alternativen? Och jag gillade allting som modellandet gav, alltså så här, frihet. Jag bestämmer liksom, jag tackar nej till ett jobb om jag inte vill göra ett jobb. Det är ingen som bestämmer över mig. Och att man får resa, jag fick resa till jättefina platser. För jag hade kompisar som bara fick plåta så här en studio. Men på grund av att jag är så lite brun och så fick jag alla så här Bahamas, Barbados, Maldiverna. Alla ville alltid liksom plåta mig på en strand. Det svåra var väl typ så här att vara själv mycket. Men som jag sa förut, jag är introvert så det är liksom ändå förmodligen liksom lättare för mig än för någon som så här behöver vara med folk hela tiden. Men nu skådespelar du också. Hur känns det?
Det är så kul. Det är verkligen jättekul. Hur kom du in på det? Alltså jag gick i teater när jag var barn innan jag började modella, så jag liksom alltid tyckte att det var kul. Så har det varit flera regissörer som har hört av sig till mina modellagenturer under åren och velat att jag ska liksom provspela för grejer. Men då har jag alltid bara, I don't have the skills to do that. Jag fick liksom så här sides och bara, jag vet inte hur man gör det. Alltså, I rather not do it than så här, do a bad job. Och så, just det, sen så jag försökte börja ta lite så här skådespelarklasser. Men då sa de liksom, vi ses varje tisdag, varje torsdag. Och det funkar inte för mitt liv liksom. Jag reser ju hela tiden. Då blev jag så här sparkad från klassen. Så det gick inte. Men sen när pandemin slog till, det var exakt då jag träffade Joel precis innan pandemin. Jag hade då också en audition för Dune, alltså för huvudrollen i Dune. Som jag inte gjorde. Nej. Så det var precis samtidigt som jag träffade Joel. Och jag berättade för honom, jag visste inte vad det var, jag visste inte vem så här, regissören var eller vad någon var. Då sa jag har den här, så här audition för någonting, min modellagentur skickade den till mig. Han var så här, va? Har du en audition för Dune? Alltså det är ju helt sjukt. Vadå? Varför då? Är du skådespelare? Och jag bara nej. Så det var liksom så här, jag hade lite sådana grejer och sen så när pandemin slog till så hade jag helt plötsligt tid och då reste vi inte med modellen eller någonting. Så då var jag så här, jag kan höra om mig till den där skådisläraren igen och se om hon har några klasser. Och då hade hon klasser via Zoom, för hon var baserad i New York, men jag var i LA. Men då fick jag börja liksom på Zoom och direkt blev jag så helt förälskad i det. Och direkt jag bara, okej, shit, jag ska inte modella längre. Nej, för jag direkt kände jag bara, oh my god, det här är så kul. Alltså jag har så mycket funderingar när man är 2 stycken skådespelare i ett hem. För när man då ska göra sina roller, då antar jag att man verkligen preppar sig själv för att gå in i den här rollen. Man blir rollen lite, eller? Hur är det hemma då? Alltså, då men det kan vara är man olika personer helt plötsligt? Nej, men det kan vara jättejobbigt. Ja, vi har ju liksom så här en parcoach som vi pratar med om de här grejerna. Ja, för jag tänker att det måste krocka jättemycket. Det gör det. Och allt det jobbet som vi gör, allt det liksom spirituella jobbet, allt det här med att jobba på oss själva och jobba på att så här, kunna kommunicera väl och du vet, inte get triggered och arg. Men om karaktären ska vara arg och triggad, och så här, alla Joels karaktärer är ju liksom så här goes on a killing spree, så great. Ja, det var perfekt. Det var de kristallerna. Ja, exakt. Nej, men så vi har haft, för det är liksom en balans, man vill ge liksom jobbet sitt allt, men inte liksom, det är lite så här prioriteringar, vad är det absolut viktigaste, och för mig är de grejerna väldigt klara. Att så här, för mig number one priority är liksom att jag mår bra, att Joel mår bra, att vi mår bra. Det är number one. Och sen direkt så här, slightly därefter är liksom karriären och att det är bra. Men om de liksom flippar vid något tillfälle, då är det inte bra. Nej, och det kan du nog lätt göra. Ja, och då är det så här, we're calling Mark, vår coach. Mark, är det dags igen? Nej, men det var liksom ett jobb som Joel hade där han skulle spela mute, alltså att han inte pratar. Och i den här filmen, den heter Silent Night. Hela filmen är att hans son blir skjuten av jag tror någon så här gang members eller någonting. Och sen ska han då gå på killing spree hela filmen och bara så här döda alla de här som är länkade. Lite så här John Wick-aktigt. Men då sa han precis innan han skulle åka till Mexiko och spela in det, han bara, så min karaktär är ju mute. Jag ska gå method för den här rollen och vi kommer inte att prata på så här 2 månader. Och jag var så här, va? Du vet, sådana grejer som är bara uppoffringen man gör. Ibland åker man väl iväg och gör en film eller en serie eller någonting. Och då är man borta ganska länge. Alltså serie är liksom 6-7 månader, ibland 9 månader om året. Och så signar man på flera år. Och filmer kan vara så från 4 veckor till 3 månader. Ja, just det. Hur håller man ihop det?
med alltid isär? Det är som sagt så här, den här prioritetsgrejen som jag har, för att du vet, om vi båda skulle bara ta karriären först och bara säga, ja men nu fick jag en serie som spelar in 7 månader om året i Budapest, och sen tar han en som spelar in de andra 7-6 månaderna i liksom, då är vi aldrig hemma. Och vi aldrig, så det är liksom, det är verkligen en fine line så här, vi diskuterar allting ihop, och liksom om det finns någon film som jag har fått liksom provspelning för, så kollar jag alltid så här bara the male lead, like har de castat honom, och så bara Joel, jag har någonting som du kanske vill göra. Så att ni skulle kunna göra det tillsammans. Och typ alla manus som han får, även de som han tackar nej till, vill jag alltid läsa, för ofta nu så här, if the male lead is white, då är så här, the next character, alltså the female, kommer vara of color. Det bara, så alla manus som han får, finns det alltid så här bra roller för mig. Men det måste ju vara det coolaste, att få göra det tillsammans. Och så bara åker man iväg och så lever man ju livet där. Men vart ser du er om 5 år? Hur gammal är du? Jag är 30 nu. 30, sen är du 35. Vart jag ser oss eller liksom livet. Vad gör ni? Hur gammal är Joel? Joel är 46. Just det. Han kommer ju vara jättesur om jag inte säger att vi har barn om 5 år. Det är hans stora önskan, eller? Ja, om 5 år så är vi jättelyckliga med varandra. Det är ni. Det är vi, men vi är fortsatt lyckliga. För vissa gör ju slut och sånt, så vi är fortsatt lyckliga. Våra karriärer har liksom så här, båda två har great careers. Vi har hittat ett sätt att få våra jobb att funka med varandra, och vi har liksom ett bra flow. Han tar jobb, jag tar jobb, vi reser med varandras jobb, vi jobbar ihop. Fine, vi har väl ett jävla barn då. I don't know, om du det är hade så fått bestämma svårt. helt själv, hade du inte haft barn då? Alltså, jag vill ha barn, men jag vill att så här, det viktigaste för mig är att vi mår bra, och att vi, alltså, det finns andra prioriteringar först, liksom, att vi hittar ett sätt att båda liksom, trivas i våra karriärer, att vi hittar ett sätt att båda kunna göra det vi vill jobbmässigt, och liksom, att allt bara funkar först. För jag så här, dra in ett barn när vi, så här, vi båda så här, känner att vi inte kan tala de jobben vi vill eller whatever. Jag är inte så rädd. Jag tror att liksom allting kommer, everything's gonna play out the way it will. Jag tyckte inte om hundar innan. Jag tyckte inte om hundar. Och sen nu är jag liksom, jag vill typ jobba på ett så här dog shelter. Så jag är liksom, jag tror också att jag kan ändra mig. Och jag tror ibland också att man bara måste, då kanske det blir ett barn, och då blev ju det toppen. Alltså, det är ju det man kommer inse sen. Jag tror att jag är mer rädd så här i USA, så är det så här, när man får barn här, kvinnan är den som är liksom hemma. Ja, och den som är expected to fullt liksom att ta hand om barnet. Och de kan väl ha nanny bara med? Ja, men det är också så här, jag är så här such an overthinker, och han är en underthinker. Så jag måste think for us both. Annars blir det inget. Men jag är så här, men okej, men tänk om så här, nu då, så om vi båda får filmer samtidigt. Vem kommer att få? Vems jobb tackar vi ja till och vems tackar vi nej till? För det finns ju olika argument. Hans filmer drar in mycket mer pengar. Ja, det var det jag tänkte fråga. Tar man då den som får mest betalt? Ja, men för då är jag så här, okej, good to know. No kids for a while. För jag vill kunna ta mina filmer. Eller är det så här every second one? För mig, det är liksom, man måste ju ändå känna, alltså om man får en riktigt fet grej, då måste man ju få ta den. Det låter bra i praktiken, men om vi båda får stora roller liksom samtidigt, eller liksom, sen där jag är i min karriär, så kan jag inte liksom säga nej till även liksom, men vad är en stor, vi brukar prata om så här career changing, och för mig är career changing en grej med skådisgrejerna, men för Joel är det något annat. Så liksom, det är samma sak med så här modelljobb liksom. För mig career changing där, det är liksom, jag får ju massa jobb hela tiden som är så här pengar som jag inte vill göra. Men med skådisgrejen så är nästan varenda liksom, även så här en liten roll i en bra serie är liksom en stor grej. Jag behöver liksom så här det tar dig framåt. Packa på mig så här credits för bra roller med bra folk med det. Och det måste vara skitsvårt då. Tänk om Joel får så en jättestor roll. För i hans mått så han har ju ändå hållit på så länge, så då får han den. Men du får också en roll som är i dina mått mätt stor.
Vem får ta den då? Men det är exakt det som vi... Och just nu då, eftersom vi inte har barn, så kan vi båda ta det. Som till exempel nu, så jag var iväg och gjorde en film med Russell Crowe i januari. Fan vad coolt, by the way. Jättekul. Alltså. Jag har precis sett den också, filmen. Ja, den har inte kommit ut än. Det måste vara så mäktigt. Nej, men så jag spelade så här kvinnlig huvudroll i den filmen. Och då var jag i Australien och spelade in i januari, februari. Och sen spelade han in i Egypten i 4 månader. Typ direkt efter och under lite av den tiden. Så jag var så här, men om vi hade haft ett barn under den här tiden, var ska barnet vara? Vem ska barnet vara med? Ska jag tacka nej till min film då? Eller kommer du tacka nej till Egypten och följa med och ta hand om barnet medan jag liksom, vilket är det? Nej, och grejen är att du hade ju kunnat haft en nanny med dig. Så att du åker och så har du en nanny som tar hand om typ hela tiden. Men ändå, barnet ska ju då och då så känner jag så här, jag är så här, men jag är inte ens den som vill ha barnet, det är ju du. Så varför ska du ha med det? Så varför ska inte, men jag är så här, nej du får tacka nej till ditt jobb och så får du komma och ta hand om det barnet som du ville ha medan jag jobbar. Men jag tänker att man kanske ändå, eller som för honom, om det är väldigt viktigt, för mig, om det hade varit väldigt viktigt, då får man ju ta en paus. Men då får man ju vara så, okej, även om det är feta roller, nu vill jag ju ha barn, så då får det vara prio. Sen när barnet blir lite äldre, då går det ju säkert att rodda. Jag har sagt att jag vill kunna att vi ska ta ledigt typ så här 1,5-2 år. Exakt. Om vi vill liksom, eller om det behövs eller whatever. Men sen så vill jag kunna jobba om jag får bra. Men det är liksom, det är exakt, där jag är i min karriär så kan jag liksom inte tacka nej till jobb. Nej. Du kommer också måste vara gravid. Liksom. Ja, jag vet. Ja, exakt. Tänk 9 månader. Gravid, postpartum, så ska man get back in shape. Det låter som så mycket liksom. Och jag vill ju inte ens ha barn än. Nej, jag vet inte, det är liksom, I hear you. Ja. Men jag vill liksom ha den känslan. Jag vill ha känslan av att vilja ha barn. Men jag är så här, men vad är den känslan också? Jag söker också den. Hur gammal är du? 32. Ja, så jag är liksom så här, ska inte den känslan komma snart? Men jag tror för sådana som oss kanske aldrig gör det. Utan då får man bara så... Man får bara skaffa ett barn och då kommer vi vara jätteglada. Sen vad alla säger liksom så här, you're gonna have a nanny and you're gonna have help and everyone's gonna be in your house and I'm like, that sounds like a fucking nightmare. Alltså, du bara, jag är liksom jag vill liksom vara tyst, jag vill inte ha folk i huset. Nej, jag fattar det helt. Jag förstår inte när folk orkar ha personer som bor hos en så nära. Det känns inte liksom... Men vissa klarar ju det. Joel hade ju klarat det, eller hur? Ja, han hade kunnat haft bara hjälp. Han älskar att ha... Den enda personen jag klarar att ha i vårt hem, det är Jamie. För att Jamie, min lillebror, han är mer introvert än mig och liksom mycket mer. Okej, alltså vi skulle kunna prata hur länge som helst. Men jag känner att vi måste gå till badrummet. Jag befinner mig just nu på en otroligt härlig resa, men det kommer ju givetvis med en massa kostnader som ni vet. Man ska ha flyg, man ska ha boende, man shoppar, man äter ute och så vidare. Och de här kostnaderna drar ju väldigt snabbt iväg. Och jag vet att det är vanligare än vad man tror att finansiera en resa med till exempel krediter och lån. Vilket också gör resan så mycket dyrare än planerat när de här räntorna sen tillkommer. Och jag förstår att det är många som vill dela upp sina betalningar eller till och med ta lån för att få det att gå ihop rent ekonomiskt. Det kan kännas smidigt där och då, men med de här höga räntorna och avgifterna så blir alltid de här resorna och de här kostnaderna så mycket dyrare än vad man har tänkt sig. Och det är någonting som jag först och främst vill uppmana er till att inte göra. Hur sugen man än är där och då, så ta inte de här lånen. Och just därför har jag valt att göra den här delen av videon i samarbete tillsammans med Anyfin. Så om du sitter där hemma nu och har råkat hamna i att du har lån, delbetalningar eller krediter, så kan du ansöka hos Anyfin så att de hjälper dig med att sänka din ränta så att du slipper alla de här onödiga kostnaderna. Och då undrar ju ni, hur funkar då Anyfin? Det man börjar med är att man laddar ner appen där appar finns. Du väljer den kreditgivaren som du har och har du flera stycken så lägger du in dem också. Sen fyller du i din mail och sen är det bara att vänta på svar från Anyfin. Och om din ansökan
ansökan blir godkänd, då får du ett meddelande där du ser din nya ränta och nya betalningsplan. Och känns det här bra, då tackar du ja och då löser Anyfin skulden hos din gamla kreditgivare. Och efter det här så betalar du istället till Anyfin med de nya villkoren som du har tackat ja till. Så om du känner att det här är någonting för dig så kan du antingen scanna QR-koden här eller klicka in dig på länken i beskrivningen för att se om Anyfin kan hjälpa dig att sänka din ränta. Nu återgår vi till badrumsskåpet, så tack för mig och tack Anyfin. Så här har vi då the master bathroom. Gud vad trevligt. Ställer du liksom din beauty lite så här eller? Ja, jag har mina så här 2 kristallplattor. Med grejer som jag brukar använda. Så... Och då menar du att du gör mycket av det här själv? Det är ju helt otroligt. Men kan du inte berätta, för att din mamma är cancerforskare och började hon då med, alltså hade hon själv väldigt rena produkter? Ja, hon var jätte så här... För att man inte ska lägga grejer på huden som... the skin absorbs everything, så man måste tänka på liksom allting som... Så du har växt upp med att ändå göra det? Okej, vad lärde hon dig mer? Har du något med dig som hon har? Alltså hur mycket grejer som helst, men att alltid så här, kolla ingredienserna. Allt ska vara så här 100% clean. Men hon var lika mycket så här, vad man äter och vad man så här, tar på huden. Och sen så väldigt mycket av min skincare-rutin är faktiskt så här, grejer som jag äter. Då tycker jag att vi börjar med duschen. Okay. Din duschrutin. Vi kan ju gå in. Vi ryms ju där. Den är så stor. Då ska jag ta med de här också, för det här är en del av duschrutinen. Yes. Okay, tell me all about it. Så som sagt, jag försöker köra bara clean. Det är jättesvårt när man reser och så. Men när jag är hemma speciellt så har jag liksom, jag gör alla mina schampon och balsam och allt sånt själv. Och vem som helst kan göra det. Alltså det är verkligen lätt. Så det här är mitt schampo. Det här är aloe vera, äppelcidervinäger, vatten, lite arganolja, lite olika speciella essential oils för doften. Hur får du det att löddra? Eller löddrar inte? Det löddrar lite grann, men liksom inte som ett vanligt schampo. Jag tror att det tog en månad för mitt hår att vänja sig vid att... Men liksom det här gör att man får aldrig mjäll eller något sånt där. Alltså, när du väl börjar med så här naturliga produkter, så här, hårbotten är alltid bara... Liksom, den mår bra. Ja. Och det är också väldigt antibakteriellt. Just det. Jag har lite tea tree i också. Tea tree oil. Men det känns ju så sjukt. Alltså för någon som, du vet, man är van att löddra. Ja, jag vet. Men, och det gör det inte på det sättet som men alltså jag tror bara att det är liksom en grej som vi har för oss att liksom, men när det löddrar så typ blir håret mer renare. Men det är verkligen inte så. Nej, det blir ju rent ändå. Det blir rent ändå. Så det är den. Och sen så min conditioner är arganolja, kokosmjölk, rosvatten, honung, raw, manuka honey. Men jag har liksom så många olika, så det är den jag använder nu. Det här receptet är så här shiny soft hair. De med kokosmjölken är liksom så bra för det. Sen om jag är ute och reser, till exempel om jag är på så här någon tropisk plats, så använder jag typ papaya och papayafrön. Det är liksom min favorit. Om man kan få så här färsk papaya och använda det som conditioner. Så det här är mitt märke. Ja, det är ditt märke. Så den här har jag gjort själv. Men gud! Och hur många produkter har du i ditt eget brand? 2. Ja. Okej, och varför var det just den här som blev? Så det här receptet har jag gjort själv sedan jag var 14. Ja, det har du. Ja. Så jag har liksom gjort det här hemma sedan jag var 14. Och den här tillverkade jag specifikt för celluliter. Jag började ju modella när jag var 12 och sen när jag var 14 så sa min modellagentur till mig så här: du har fått celluliter och det är inga kunder som vill boka dig, och det var liksom så här en jättestor grej. Och de var så här: du måste börja äta nyttigt och träna, för att annars kommer du inte få några jobb längre. Så jag var så här: men gud, jag tränar ju hur mycket som helst och jag äter ju liksom supernyttigt, för min mamma tvingar oss att äta nyttigt hemma. Så jag visste att det liksom inte var det, och jag var jättesmal. Så jag gjorde så här research och så här på olika produkter. Jag provade alla produkterna som så här fanns på marknaden. Och det här är jättemånga år sedan nu. Så back then fanns det inte så mycket. Och så blev jag så här sur, för jag bara, men
de funkar ju inte. Och varför får de kalla liksom det här för typ en cellulite body lotion? Så här, vad är det som är bra mot celluliter? Och så gjorde jag jättemycket research på det och så insåg jag att okej, det finns vissa ingredienser och så här herbs och så här botaniska extrakter och sånt som är bra för cirkulation och men det är liksom ingredienslistan som sagt på de här produkterna är hur långa som helst och så är det sista ingrediensen. Så jag var så okej, jag måste göra det här själv. Så jag köpte liksom alla ingredienserna som var så specifikt för celluliter och för cirkulation. Och så började jag mixa hemma själv. Det var också min mamma som hade sagt att du kan inte köpa de här produkterna, det är så mycket skit i dem och du kan inte köpa. Så hon hjälpte mig också så här att börja göra själv. Och direkt liksom första batchen som jag gjorde funkade så mycket bättre än alla de här. Och det är såklart, allt går inte bort direkt, men det var mycket bättre än allt som jag hade testat. Wow. Och liksom så här, det var instant smoothness och det här lite så här firmness, för den så här, tingles lite grann. Och som sagt, så här, alla ingredienser, jag säger alltid till folk så här, bara kolla på ingredienslistan för det är det som jag är så här stoltast över. Det är så här, ingenting att så här, dölja eller gömma, liksom inte en enda ingrediens. Det är ingenting här i som är för doften eller för någonting annat, utan just den här produkten är enbart för liksom hur resultat. Bra. Och liksom att den är så bra för en. Så det är många som har frågat mig också i efterhand så här, tror att den är bra för det här och kan den vara bra för så här, psoriasis och för de här grejerna. Och så har jag liksom läst på och bara så här, det är den, för att det är liksom de här ingredienserna som jag använder är bra mot det är liksom natural plants and herbs från liksom nature. Och bra för massa olika grejer. Vad skulle du säga är liksom huvudingredienserna som gör att du får den här effekten? Det är så många som frågar om det, liksom vad som är specifikt bra. Men det är så svårt, för att när jag gjorde den här, så att varenda ingrediens som är här i är där for a reason. Så jag har verkligen tagit alla ingredienserna som är bra mot så här, cirkulation eller lymfatisk dränering och sen satt dem ihop för liksom perfekt för bästa resultat. Men jag kan liksom gå igenom, det är jättemycket kaffe i den. Ja, det är det. Så för koffein. För koffeinet är liksom, det är jättebra för cirkulation. Så det är mycket så här, och det exfolierar också. Så den är ganska exfolierande. Så det som händer är att när du exfolierar så mycket och sen låter den sitta på, ju längre den sitter på desto mer går alla de andra ingredienserna och koffeinet in i huden. Ju längre man kan sitta med den på desto bättre. Desto bättre resultat. Hur länge står du med den på? Alltså det är olika för mig. Vi har ju också så här steam room här. Så jag kan sitta här ganska länge. Vad trevligt att bara sitta här och ånga. Exakt. Alltså back in the day när jag gjorde Victoria's Secret-visningarna och gjorde det här hemma så var jag liksom crazy. Då hade jag ju den först satte jag på den på benen och sen så lindade jag liksom med plast. Runt. Och så liksom lät jag det sitta i flera timmar. För då fick jag liksom sjukaste resultaten direkt. Så jag känner verkligen, ju längre jag lämnar den på desto bättre resultat. Det måste ju verkligen, du måste ju ha lärt dig sådana där knep. Alltså jag tänker inför en visning i underkläder. Alltså att man bara, okej, nu måste vi hitta allt som går. Exakt. Och det var ju därför jag skapade ju produkten, för att jag försökte hitta ett sätt att liksom kunna göra mitt jobb. Ja, exakt. Men nu så är jag så glad att nu kanske jag inte bryr mig lika mycket om just celluliter, jag gör inte det, men den är bra för liksom allt. Och jag använder hellre den här än någon liksom skrubb som har dåliga grejer i sig. Och nu har jag så här ingrown hairs. Inåtväxt. Så den är jättebra för det också. Och bra, jag har liksom sett så här lite stretch marks som blir så fading av den. Så du måste öppna den och visa konsistens. Hur mycket drömmer du om att den här ska stå på Air One? Alltså we're in conversation. Jag vet liksom inte också, vi får se. Min dröm är bara att folk ska prova den och tycka om den. Men tänk att den skulle stå där på hyllan. Den här liksom. Men det är ju verkligen clean beauty. Nej men det här är liksom, det finns mycket clean beauty där. Men jag älskar det också. Alltså man förstår att här är det effekt. Nej men för liksom, det var så viktigt för mig också med så här, de första produkterna som jag, för jag gör ju jättemycket produkter. Men jag ville liksom att
den första produkten som jag kommer ut med ska vara liksom den produkten som jag har gjort längst och som har gett mig... Den här produkten har verkligen hjälpt mig med min karriär. Alltså det var liksom ett stort problem att folk inte ville boka mig för att jag hade så mycket celluliter. Så för mig, det här var liksom... Det här och att så här, äta bra och träna. Men att bara äta bra och träna hjälpte inte mig tillräckligt. Så det här var liksom en career solution. Helt sjukt. För mig. Alltså man känner så stolt att du kan ha en riktig produkt av någonting som du har gjort så länge. Ja, jag vet. Helt och det är liksom så många, jag har gjort den här för så många vänner också. Det var därför det var faktiskt Joel som bara, men hallå, du måste göra det här. För jag stod liksom hemma och bara gjorde det här. Men jag gjorde det här till mina vänner och till mina andra så här, modellkompisar som så här, bad och bönade om att jag skulle göra mer. Framförallt inför så här, Victoria's Secret-visningarna var det så många tjejer som så här, snälla liksom, I'll do anything. Like, jag vet att du är så här, busy, men jag kan betala för den och jag kan komma och hämta den. Eller kan du bara ge mig receptet och säga hur jag ska göra. Så jag berättade de historierna för Joel och han var så här, men hallå, du måste göra det till business. Och här är vi. Ja. Fan vad coolt alltså. Ja. Och då är tanken såklart att du ska göra mer grejer. Ja. Du är typ insmord. Exakt. Ja. Och sen bara använder du den här ovanpå för att det ska sjunka in ännu mer. Så det här är faktiskt, den här oljan eller det här serumet är här i också. Aha. Så det här är bara som att det en ska boost. tryckas in där. Kan jag få lite på min hand? Så den här luktar ännu mer. Och den här har jag fått jättemycket komplimanger för doften. Ja. Oj, det luktar vad gott. Oj, jättegod. Alltså så fräsch. Men också det jag gillar, det är att den har liksom en perfekt konsistens. För den blir ju lite oljig, men inte... Hur ska man förklara det? Det är många oljor som bara blir flottiga. Fattar du vad jag menar? Här känner man liksom att oljan bara så här mjukgör och trycks in. För mycket oljor känns som de är för stora molekyler typ, så att de bara så lägger sig som ett fettlager. Men då är det ofta för att de har så här andra ingredienser. Ja, det är det. Någonting som är för liksom, fettigt. Det måste vara perfekt bara för att hålla... Och doften, det som jag har fått höra är att det är så många män som har köpt den här också. Det kan jag tänka mig. Och liksom både Joel och min lillebror, de använder den hela tiden. För den har liksom inte så här varken feminin eller maskulin doft. Det är så här... Den doftar spa. Så som man alltid vill gå runt och dofta. Men och att huden bara blir så fin. Kolla. Alltså jag fattar hur benen måste bli. Kroppen är så bortglömd hela tiden. Och den åldras ju. Och man har som du säger olika genetiska grejer. Alltså med lite gropar eller liksom imperfections. Och att då kunna liksom jämna ut den så här. Man ser nästan. Det är som ett litet filter. Exakt. Men du, det här som du har här, är det för när det är ånga här inne eller? Ja. Så du häller i olika... Essential oils. Ja, precis. Så vissa är för så här uplifting, typ pepparmint och eukalyptus på morgonen. Och sen typ lavendel och de andra så här. På kvällen. Okej, men kul. Men vi återgår ut och till skincare. Okej, så här har jag liksom 3 av mina favoritprodukter från Tata Harper. Ja. De är också så här clean. Just det, och är det här olika... Så det här är liksom som en cleanser fast med lite så här exfoliering. Ja, just det. Det är typ min favorit, fast den här använder jag också. Det beror lite på liksom, men de här har jag här hemma så de åker inte med när jag reser eller just så. Det. Och är det här en mist? Ja. Så det är en sån... Exakt, jag brukar använda den bara för en liten så här refreshing. Också tror jag. Pick me up. Det är inte så mycket doft eller? Nej, inte så mycket. Bara liksom en härlig. Hydrating. Den här använder jag liksom på kvällarna med lite serum eller olja bara för att få cirkulation. Använder du också då de här? Alltså som en gua sha? Exakt. Morgon, kväll eller? Jag brukar göra det på kvällen. Jag brukar inte göra så mycket på morgonen utan jag gör min rutin på kvällen bara. Men den här använder jag liksom... Jag går inte så mycket på så här ansiktsbehandling och sånt. Nej, det gör inte det. Nej, jag gör nästan inga behandlingar alls. Och jag tror det är flera anledningar, men jag är så här rädd för... Jag har lite så här sjukhusfobi och så här lite så här... Tycker inte om att gå och andra ska så här pilla mig i ansiktet och sånt. Och sen så är jag också rädd för
du vet med allt som min mamma har pratat om, så här, hon är liksom cancerforskare, så här, ingen botox, inget fill, liksom jag har aldrig gjort någonting. Nej. Och jag är så här, nu är jag 30 och jag är så här, men gud, hur ska det gå liksom så här, vara i Hollywood och liksom, jag pratar om det hela tiden. Det är därför det är så viktigt för mig att ta hand om. Tror du att du kommer kunna hålla dig helt utan? Alltså jag vet inte. Alltså jag tycker det är så, jag tror att för mig personligen så hade jag inte brytt mig om att om så här, rynkorna och allt det där. Alltså jag tror inte det är någonting som någon tycker om att åldras liksom. Nej. Men jag tror att om jag hade bott liksom inte i... Du hade bott i Göteborg? Nej, men där känns det också jobbigt. Det är liksom så här, i Sverige känns det också som att alla gör allting. Och jag fattar, alltså jag är så här, jag är 30 nu och börjar se liksom skillnaden i hyn. Så det är liksom everyone, you know, has a choice. Jag tror att det är så svårt. Alltså jag kan vakna upp ena dagen och bara, jag kommer aldrig göra någonting. Och sen nästa dag bara, jag måste gå och liksom göra bara någonting. Boka en tid. Exakt. Men jag har fortfarande inte gjort så här, någonting alls. Och jag vet inte, jag kommer försöka hålla det så länge jag kan. Och jag och Joel pratar om så här, whenever you feel like you need to do something when it's time, då flyttar vi härifrån. Då är det kört, då vet man. Då flyttar vi liksom till så här, någon, du vet, någon liksom, I don't know, typ skogen, bergen, naturen. Okej, vad använder vi mer då? Så det är den där då. Så jag har hyaluronic acid från Sacred Plants Medicines from the Jungle. Det här är liksom mitt favoritställe i Costa Rica. De säljer både massa supplements och grejer för huden. Jag brukar även använda en Evening Primrose från det märket, men jag vet inte vart den ligger just nu. Vi har hållit på flängt och rest så mycket. Allt har åkt ner. Och sen det här är min favoritmask just nu som jag gör. Du gör den själv? Ja, du vet rospulvret som jag har där nere. Är det därför det är så fint? Du måste lukta på den här. Eller hur? Älskar, men alltså kolla färgen. Tänk att lägga den här och bara bli så pink. Så den här har också lite exfoliering sig med kokossocker. Så den här är min favorit just nu. Den är väldigt bra för så här slät. Gör du också då i rörelse eller lägger du den och låter sitta? Först gör jag i rörelse och sen så låter jag den sitta. Och sen så har den så här turmeric i som är bra för, du vet jag får så här hyperpigmentation. Så turmeric hjälper jättebra mot Brightar upp. Så det är min favorit just nu och de här reser jag med också. Du måste göra de här. Jag vet. Det där får ju bli en kommande produkt, känner jag. För det måste vara toppen. Alltså just att den är så lite brightening och liksom. Ja, den är jättebra. Ja, det här är vad använder du det till? Det här tar jag en droppe varje morgon i mitt vatten. För är det här sånt... det är inte colloidal silver utan det är coated silver, så det är mer safe. Så jag minns att det där blev ju en grej. Ja, jag vet, alla blev blå. Ja, exakt, att folk drack det där. Så jag tar det här och typ nu kommer vi precis tillbaka från Burning Man och har haft, du vet så här, man är liksom helt slut. Så då, det är därför den står här, för jag har liksom tagit... Den är lite detoxande. Ja, typ, så tar du liksom en droppe så, i bara så lite i vatten och dricker. Och det är också så här, om du börjar känna dig sjuk eller något sånt där, så är det jättebra. Men räddade mig inte från staph och typhoid. Nej. Men det var lite för hårt för de här grejerna. Exakt. Nej, men i ordningen som jag kör, så jag har liksom de som jag inte har gjort själv. Och sen så, men jag använder väldigt mycket, det här är liksom en hemmagjord cleanser som jag gör. Så den här är den jag använder oftast och också kan resa med. Jag har dem i liksom så här små reseförpackningar. Så det är min cleanser om jag inte vill använda liksom, det är liksom antingen den här eller den här. Eller liksom jag kör liksom lite olika och jag gillar att blanda upp det för att beroende på hur min hy ser ut. Den här är liksom bra mot akne och det tycker jag inte att de här är lika bra för. Så den här använder jag om jag behöver liksom lite extra. Har du någon gång haft dålig hy? Ja, men alltså jag får så här typ när jag har PMS. Så lite hormonellt. Eller typ så här nu när jag var på Burning Man och inte hade liksom min full routine för att jag var liksom bodde i en RV och så. Men då kom jag hem och så hade jag så lite grann. Men du hade inte sen när du var yngre akne? Aldrig när jag var yngre. Mer typ, men liksom nu får jag så här, kanske någon gång ibland. Och då kör jag den här och sen kör jag faktiskt spot treatment med tea tree. Så då bara tar jag så här och då går det bort direkt, alltså över natt. Så då tar jag så här en droppe och bara på direkt på
och går och lägger mig. För det är ju sånt som är i produkter annars. Ja, alltså, men och det här är väldigt starkt liksom, men det funkar för mig liksom. En droppe på och så vaknar du nästa dag och så är det borta. Jag visste inte att det fanns, eller såklart att det finns koncentrerat. För det är det man har, för jag har någon rengöring med tea tree. Och jag älskar det för jag har lätt att få lite små pliter liksom. Då är det här jättebra. Men det är starkt, så om man har så här känslig hy så ska man kanske dilute lite grann. Blanda ut det lite. Vad ligger mer där? Så det här, jag vet inte varför jag har liksom min så här, världens minsta. Den andra ligger väl någonstans. Men det här är min favoritkräm. Alltså genom tiderna. Återfuktande kräm liksom. Ja. Och det är ett märke? Eller? Ja, det är från ett indiskt spa här som heter Surya. Och så ni borde gå dit om ni går och tar en behandling. Det ligger i Santa Monica. Och alltså de har de bästa produkterna. Okej, det här måste jag skriva upp. Så det här är Balancing Collagen Cream Ayurvedic. Jag vet inte, jag har liksom kollat igenom ingredienslistan och det är bara massa så här bra, jättemycket bra grejer. Men de här behöver du inte hålla kylda eller? Nej. Typ de alltså grejen är, när det är så här naturligt, då ser du den så här separerar lite. Och vissa blir så här rädda för det. Men det är ingen fara. Nej, den är väldigt dyr också. Ja, den är. Det är därför jag. Det blir bara den. Den är min favorit. Och sen det här är från samma märke, Balancing Face Oil. Just det. Samma. Och den där Collagen Booster Face Oil. Den använder jag också ibland, det är bara lite olika. Den här använder jag liksom mer på typ halsen och så. Från Anima Mundi också. Tänker du mycket på liksom hals och dekolletage? Jag har börjat göra det. Men där kan du väl använda skrubb och oljan också? Jag tänker det här är så utsatt. Ja, jag vet. Och man åldras ju ganska mycket här. Den oljan är liksom väldigt bra för den så här firmar upp huden. Nej, men så jag älskar liksom prova olika liksom grejer som är naturliga att testa. Det är så jag också lär mig för mina egna produkter som jag gör. Men du är beautyintresserad va? Eller om du kommer till ställen så bara... Nej, men det är liksom det första jag gör. Det är på Bali, Thailand. Jag tycker att de ställena är så bra också på att använda. Du vet, för mig är det så klart att de grejerna som finns i naturen är liksom, they have like healing properties. Och sen det som man liksom ser i affärerna, det är ju bara liksom companies that want to make a lot of money. Jag ser något spännande där. Deodorantkräm. Ja, den här är också från, för deodorant är liksom typ det sämsta man kan ha. Och jag behöver verkligen deodorant. Alltså jag kan inte gå utan för då... För det är ju det här många upplever, att man vill ha någonting som är bra, men att många inte upplever någon effekt. Exakt. Alltså jag har 2 som jag använder. Jag har båda de här är naturliga. Vad är det här för någon? Natural deodorant. Och den tycker du ändå funkar? Alltså ja, och den luktar väl. Jag brukar liksom faktiskt... den luktar gott. Verkligen så fräscht. Men jag tycker att så länge... Jag brukar ta den så här några gånger om dagen och då är det fine. Men alltså ingenting funkar ju så bra som de som har massa skit i sig. Men jag vill liksom inte använda det. Och den här testade jag från samma märke i Egypten. Också så här natural deodorant cream med ylang-ylang och bergamott. Det här är bara kokosolja, shea butter, arrowroot powder och essential oil mix. Och sodium bicarbonate. Du borde kunna tillverka en egen. Väldigt fräsch. Alltså så. Ja, men den var lite så. Alltså min rutin är ganska så simpel. Jag har liksom inte... Jag använder mina så här, natural så här, cleansing oils som jag gör. Tea tree oil när jag har akne. Favoritkrämer och oljor. Skrubbarna. Det är inte så mycket serum va? Utan mer oljor. Det är liksom, exakt. Det är jag använder hyaluronic acid och sen använder jag evening primrose. Som jag... I don't know where it is. Nej. Men det är från samma märke också. Och sen använder jag arganolja i håret. Liksom på topparna. Och sen använder jag, alltså det här är min favorit. Men jag gör ju det här själv. Mixar där nere och så. Men det här är en saltvattenspray. Som du sprayar i håret sen? Och får då superbra. Ja, det tar bort så här, nu har jag inte haft i den än idag. Men det tar bort så här the heaviness. Oj, vilken bra spray. För det blir den som en mist. Ja, jag ser. Du vet, och så bara trycker jag upp så här lite. Det är otroligt, du får ju verkligen mer
defined curls. Exakt. Liksom. Man Jag ser hade verkligen inte så skillnad. mycket, men liksom... Jo, men man ser ju hur allting har lagt sig mot där. Det blir fluffigt lockigt hår liksom. Och sen så luktar det väldigt gott också. Luktar så. Men du är inte så mycket för att styla ditt hår va? Alltså föna ut och hålla på så? Nej. Jag tycker det liksom förstör och jag gjorde det så mycket när jag modellade. Shit, det måste vara så förstört. Ja. Så nu bara lever du i dina härliga lockar. Vad har du för mer här? Vad är liksom de här grejerna? Det här är mina morgon liksom turmeric. Turmeric plus som även har peppar i sig. Det tar jag hela tiden bara för liksom, alltså för så här, gut health. Så liksom bara, det känns som att det bara är bra. Ja, och sen det här är min favorit för typ så här PMS och för så här women's health. Jag tror att det har bestavat fel, men Shatavari tror jag det heter. Och det hjälper mig så här med PMS och typ mindre mensvärk och allt sånt. Så då tar du det bara ibland? Och för hår, alltså jag tar typ en om dagen, men typ innan PMS så tar jag lite, typ 2-3 om dagen. Och sen mycket kristaller såklart? Ja. Och vad är det där? Gotukola, det är en av mina ingredienser som jag har i, en av mina hero ingredients som jag har i skrubben och i oljan. Det är liksom en indisk herb och den kan man både så här äta. Så jag har liksom såna här, jag har de här lite utspritt överallt så att typ om jag har glömt ta på morgonen, det är så här, nu tar jag på kvällen. Och sen så det här är liksom bra för håret, bra för kroppen. Så ibland så bara lägger jag lite extra av den här i min skrubb. Just det. Så jag liksom tar lite extra för ännu mer. Luktar den eller? Lite som svamparna där igen. Ja, alltså allt som är bra luktar äckligt. Det luktar lite så äcklig svamp, precis. Men det är bra för kroppen. Det är jättebra för så här firm skin. Men typ det är det jag har på mig nu. Liksom så här lite av den här Weekend Skin som både har SPF och allt är clean. Just det. Då. Är du duktig med SPF? Ja, det är jag. Jag tror det. Jag har min andra här. Så här Surf Baby Sunscreen. Men jag använder bara så igen like, om jag inte kan jag är den som säger om jag inte kan hitta det som är clean, då använder jag det inte alls. Då undviker du bara mycket sol. Typ. Jag är inte så bra på att undvika solen. Men jag tror på att solen är så här bra också. Jag tror så här, bara inte för mycket liksom. Nej, men så jag har den här Weekend Skin som är som en liksom, du vet. Just det. Typ som en, nej inte riktigt foundation. Utan men det är liksom, mer bara... det är mindre än foundation, nu är jag lite mörkare på... Den ger glow. Typ lite glow, lite SPF, bara liksom, man bara ser lite piggare ut. Sen använder jag den här, matte bronzer. Är det här den enda produkten som inte är clean här typ? Den här är clean. Är den det? Ja, jag har kollat upp men inte hela Milk va, eller? Inte alls, nej, men den här är en av deras första produkterna. Och den gjorde de liksom mer clean. Jag är inte ens helt säker på att de säljer den här längre, men det är min favorit. Jag köpte liksom massa. Nej, vet du, de har typ gjort om dem. Har de det? Ja, för nu tror inte jag den där stora till exempel finns. Jag tror alla är små nu. För det här var liksom min favorit och jag köpte så här typ 10 stycken. Men den här använde jag typ på ögonlocken bara lite grann. Du gör inte under liksom bronzer? Nej, alltså typ mest bara så här, vet, lite här. Och under och sen typ ibland kanske så här näsan lite. Men that's it liksom. Det känns så modelligt att inte ha. Och sen så curl the lashes och lite mascara. Den ska också vara clean. Men det är typ det som jag använder just nu. Men jag liksom har olika grejer hela tiden. Och testar mycket liksom. Testar jättemycket och tycker det är jättekul att så här experimentera med. Okej, vårt sista segment. Du har fått välja 3 grejer som du inte kan leva utan. Eller som är dina favoriter. Exakt. Och vad har du valt? Jag har valt The Surya Balancing Collagen Cream. Som är liksom, det var det spat, eller hur? Ja, spat som gör liksom egna ayurvediska produkter. Och den här, jag har inte hittat och inte ännu kunnat klara av att göra själv en kräm för ansiktet som är lika bra som den här. Den är helt sjukt bra. Du får fortsätta testa och koka ihop. Ja, exakt. Och sen min wellness formula som jag reser med och använder hela tiden. Så snart någon annan är sjuk runt omkring mig eller så snart jag börjar känna någonting så bara jag wellness formula. Och de har liksom, här kan du liksom se, de har alla vitaminerna. Ja, den här kommer bunkra. Den är så bra. Och sen Shilajit. Just det.
som är liksom bra för allt. Athletic endurance, immunity, det är liksom som en overall liksom booster. En för booster. Allt. Och det är den som är så tjock. Sluta! Sluta, annars kommer jag bara prata engelska. Aha, Inte reta mig. Jag gör mitt bästa med min svenska. Dolph Lundgren, jag tänker på någon annan. Vem är Victoria Silvstedt? Men hon bryter ju med. Men det är inte lätt. Nej, men jag har ju inte bott i Sverige så länge, älskling. Okej, så det här är min favorit då. Mitt resin. Ditt resin, a.k.a. Koda. Koda. Precis som så här silvret som jag tar, det är liksom bra för immunsystemet och allt sånt där. Så swear by that one. Och sen jag måste få ta, du får ta det sista, den också. Men det här är liksom min favorit beautyprodukt av allt. Och det är skrubben. Som jag har gjort sedan jag var 14. Det är så sjukt. Och den är, jag kan inte leva utan den, jag reser med den och har liksom, med den vart jag än åker. Så kul. Jag har ju också valt den. Jag har valt 3 grejer som jag ska testa. Och det är absolut den här skrubben. Alltså bara av det vi kände där. Och att man aldrig tar hand om kroppen typ. Så att bara att man kommer göra det, kommer bli en bättre grej. Men också att det verkligen är något som funkar. Och inte bara en så söt liten skrubb på butiken. Och den här, vad kallar man den? Serum? Det är super liksom serum. The super serum. Det är ett serum, en olja. Ja, men ändå, alltså, om du känner nu så är den ju ändå... Jag vet den är liksom... Den är inte oljig längre liksom. Men den bara känns skön på kroppen. Och sen såklart den här då. Hur sa man det här? Mukuna. Som är lite så... det är så man kommer känna sig då, känner jag. Hakuna Matata. Kommer man liksom... Man får lite så happy feeling. Ja, nej men den här är ju verkligen liksom istället för... Du vet, här det är mycket färre folk som dricker alkohol i LA än vad det är i Sverige. Så här brukar vi köra liksom Mukuna det kommer bli svårt att byta ut svenskarnas alkohol, men absolut ett alternativ. Okej, tack snälla för att vi fick komma hem och gästa dig. Tack för att ni kom. Det var så roligt. Jag vill ju bara köpa på mig allting och fortsätta. Nästa gång blir det i ditt kylskåp. Ja, så kan du laga mat till oss. Okej, tack alla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Hej då!